Marcus Eriksson, vi börjar med derbyseger. Hur känns det? Som mjukglass. Berätta lite om Adderollen. Du såg den på uppvärmningen, eller? Jag såg den på uppvärmningen. Jag tyckte den var rolig. Jag står här som segrare med mina grabbar. Det känns fantastiskt bra. Gav det en lite extra tändning, eller? Ja, det kan man väl säga att det gjorde. Framförallt att de har lagt ner tid på mig. Det är fint. Vad säger du om att vara derbysegrare? Det händer inte så ofta mot AIK för Djurgården. Nej, mot AIK så har det varit tufft. Och vi har pratat om prestationer tidigare och vissa har varit bra, vissa har varit sämre. Idag så sa vi väl det att prestationen är egentligen skitsamma. Vi ska ta hem 3 poäng till Djurgården. Det gör vi. Vi gör det på ett välförtjänt sätt. Jag tycker att vi dikterar villkoren hela första halvlek. Och jag tycker vi startar andra halvlek på ett väldigt bra sätt och liksom får momentum. Sen är det någon dipp där, sen kommer vi igång och sen så gör Mackan ett väldigt fint mål och är väldigt skönt. Ja, hur skönt var det? Nej, otroligt. Alltså den euforin, jag menar du vet, det är, vi andas ju och lever det här och det är resultatbaserad värld och vi har en enorm supporterskara och det är klart att den här var för dem. Kan ni fira det här? Jag hoppas bostadsstyrt. Ja, med mjukglass kommer det definitivt bli. Jag kanske beställer in några till grabbar.